Jo, fan, det var bara en grej till, alltså. Jag kom att tänka på jag kom för ja, det var skitlänge sedan nu. Det var i alla fall, kommer ni ihåg han Christer Glenning, som var, han körde ju bil jävligt mycket sådär i tv och körde fort som fan och testade olika grejer. Så körde han sakta ibland också. Han hade så här vitt skägg. Han såg ut som gammal smurf. Ja, fan, precis som gammal smurf. Inte lika blå, men ja, hur som helst. Jo, han berättade för mig en gång. Vi satt och tog några öl. Så är det, ni vet hur det är med gubbar sitter och tjötar liksom. Så ja, det skryter ju en del och sådär. Och så började han skräppa då om att hade varit på Nalen i Stockholm för, ja, var jättelänge sedan, kanske 800 år sedan. Så skulle man ha någon uppvisning där, men då skulle han demonstrera bilar, påstår han, på scenen på Nalen. Jävla konstig bokare där, alltså, som hade bokat in den här skiten. Och så skulle folk då betala entrébiljett för att titta på Christer Glenning när han demonstrerade olika bilar där på scenen. Så hur som helst, i alla fall, så hade det blivit jävla konstigt där, för det var dubbelbokat den kvällen. Precis den kvällen så hade det dubbelbokat. Den här bokaren, alltså, det var ju ett original. Han hade käkat den jävla konstig medicin där, jag vet inte fan. Så han hade dubbelbokat i alla fall. Så samma kväll som Christer Glenning skulle vara där, då var det någon jävla sån där samurai-uppvisning. De skulle ha samurajer där som körde då sin pryl liksom, med sina vifta så här, med svärd och grejer. Så kom ju Christer Glenning in där, den jävla Fiat eller vad det var. Då står ju de här samurajerna där, och de har jag, för de var ju direkt liksom importerade, sån här teleportation, teleporterade från det gamla samurajriket i Japan, vet du. Så de bara och så stod de på scenen där, och de fattar ju ingenting. Då kommer det en Fiat 1100 i 70-80 knyckan, och så sitter gammelsmurf i det, du vet. De blev ju galna, de här samurajerna. De blev ju veva med sina svärd där. Jag tror det rök 8-9 huvuden där, enligt vad Christer berättar. Men som sagt, vi hade ju saftat en del så här, så jag vet inte. Man får väl ta det med en nypa salt om det. Men ja, jag vet fan. Det var bara något jag kom att tänka på så här. Jag skulle ju egentligen sova, men så kommer jag att tänka på detta. Men skit i det. Godnatt.